Det är du i röd tröja och så har du en kille här i blå tröja bredvid dig. Vem är det? Och var är det? Ja, det är väl på Olympia och så är det väl, om jag ser rätt, Atiba Hutchinson. Så någon gång tidigt på 2000-talet i hvert fall, ja. Mm. Hans karriär vet vi tog ju vägen via Olympia och FCK. Och nu är han i... Det vet jag faktiskt jag inte. Också. Vi skriver det i sportbloggen. Jag vet det någonstans här, det vet Lars också. Men ibland så det är kallt. Och så.